Det här är Erling för kanal Glenn och Bara Ben. Står här utanför nya arenan. Tänkte gå in och kolla lite hur det ser ut och om de blir klara i tid här. Så häng med. Står här utanför Intersport. Öjs och guys. Kolla läget hur det ser ut lite här. Ja, gubbar. Hej, hur går det för dig? Blir det klart tid eller? Ja, det är klart. Ja. Yes. Men det är ju så grej som håller till här inne, du. Vilka håller du på då? Stämmer. Ja, jag menar det. Jag menar det. Vi har videoreportage för Bara Ben. Vi ska imorgon. Fy fan. Det är ingen rolig ställe. Jag lägger ner det här. Här har vi en god gubbe. Tar vi Hussein. Blåvitskoppen. Kika in lite här istället. Men de går ju inte för grejerna som kommer in. Här är full aktivitet. Vill du att alla ska lyckas? Ser rätt bra ut här inne faktiskt. Hur går det här då? Det går fint. Blir det klart i tid eller? Självklart. Och du håller på Blåvitt såklart? Jajamän. Jag menar det. Alla änglar. Ja, det gör det. Jag sitter en person till där borta. Vad gör du för någonting då? Förlåt? Vad gör du för någonting? Larmar lite. Larmar? Ja. Man förstår att det är ganska många som vill ha de här otroliga produkterna. Ja, men det är ju så. Förlåt? Vad filmar du för? Jag filmar för baraben.com. Kanon, bra. Och vem är du då? Lisa Svensson. Det är du som är chefen va? Det är jag som är chefen. Är du som varit på Wembley också? Ja, jag står här mitt i samtalet här. Hej. Berätta lite om dig själv nu då. Nu har du chansen. Presentera dig för supportrarna. Nu har jag mina 2 minuter. Ja, nej, inte ens det. Inte ens det. 15 sekunder får du. Lisa Svensson, VL i Dalkulla från Dalarna. Ja, fan. Nu är du här. Nu är jag här. Kolla, underbart. Det här ser riktigt bra ut. Kommer se bättre ut imorgon. Ja, jag menar det. Vi öppnar imorgon eller? Imorgon klockan 10. Ja, herregud. Hårda bud. Det är bra. Vad har hänt där inne egentligen? Har du låst in dig på toaletten? Ja, det finns inget handtag. Ja, det finns inget handtag. Ja, det var ju synd. Ja, det är jävligt synd. Det är nästan lite guys-grejer där, va? Det är nästan lite guys-varning på det här. Ja. Nej, men det låter bra. Du, lycka till här. Ja. Ja, tack. Vi går in på Max. Kolla om vi kan få lite käk. Oj, jag sitter en gäng redan. Känns som att de har någon smygöppning eller någonting. Får man beställa några hamburgare här, eller? Fråga personalen, de sitter där. Är det hela gänget där? Hej! Tjena! Hur går det? Det går bra. Går det själv? Jo, det går fint. Vill du inte vara med på bild? Nej, men du är anställd, eller? Ja, jag filmar lite grejer för Bara Ben. Ser man att målen ser klara ut? Man får testa lite på skärmen här också. IFK Öjs. Offside. Tur. Här har vi pressläktaren. Lite loge. Bara Bens loge. Hittar vi där. Här ser vi de omtalade spelarbänkarna. De sitter ju ganska långt ner här kan jag säga. Frågan är om man ser någonting. Här kommer en gäng också. Ja, de pratar om solsken fram till på söndag. Skiljer sig lite också det ena båset från det andra.
tydligen så är det någon som sitter och testar där uppe, för nu har det blivit mål helt plötsligt. Klockan tickar. Jag tittar lite på bortaklacken. Dubbarna som håller på här.